Då vill jag hälsa den första talaren välkommen upp. Det är Staffan Hagnell och han ska berätta vad är EGIL och vad är det för nytta med EGIL, Staffan? Ja, tack. Ja, det är bäst och snabbast här. Man blev vägkörd om man var för långrandig då, så att jag kör på hårt. Och det är lite bakgrund, vad är EGIL och varför har vi det här? Jag vet att en del av er har ju varit med sedan tidernas begynnelse, andra är lite mer nyanlända vad det gäller den här frågan. Så lite kring hur är det tänkt med allt det här. Och det är flera ord som cirkulerar, EGIL, Skolfederation, SS12000 och så är det en massa aktörer inblandade i det. Så att jag ska försöka reda ut det så snabbt som möjligt här då. Börjar vi med Skolfederation och Internetstiftelsen som vi heter nu mer. Vad är det för relation mellan de två? Ja, Skolfederation är ju ett samarbete mellan skolhuvudmän och tjänsteleverantörer för att underlätta spridning av digitala läromedel och tjänster. Så att där finns ju så att säga inte Internetstiftelsen med som en av de aktörerna, men däremot så är vi då federationsoperatör och det är vi som ser till att hålla ihop den här federationen. Men vi gör det då på uppdrag av de andra aktörerna. Och som federationsoperatör kan man säga att det är två saker vi jobbar med. Dels är det att se till att samverka, och det här är ett exempel på samverkan. När vi pratar om elever och grupper i läromedel så är inte det primärt något som finns i Skolfederation idag. Men vi ser det som en intressant sak för att då nå målet med digitala läromedel och tjänster, att se till att de sprids ordentligt. Annars specifikt vad federationsoperatören gör, det är att se till att tilliten mellan de inblandade parterna i det här, att när någon kopplar upp så att man verkligen vet att det är den skolhuvudmannen, att man kan lita på inloggningarna som görs i federationen. Och det är därför vi håller här katalogen över alla som är med i federationen. Det är ju inte som så att man loggar in till oss, utan vi håller bara en katalog över alla medlemmar så att man ska veta vem som är vem i den här federationen. Och börjar vi i Skolfederation som har varit igång nu i många år, så är syftet med det att man loggar in lokalt hos sin skolhuvudman. Sen skickas då inloggningsintyg när man väl ska nå digitala läromedel, tjänster eller kommande nationella prov. Och de här ska ju då följa en standard, och det är den standarden då som man är överens om i Skolfederation. Och pratar vi nu EGIL, vad har det med det här att göra? Nej, egentligen ingenting så långt. Det är bara det att när vi började med det här så var det för att man ville slippa hålla på och skicka Excel-filer mellan varandra med lösenord och elevuppgifter. Men det visas ju likväl att det är en massa elevuppgifter som behöver provisioneras eller konfigureras upp i andra ändan. Och hur gör man det ifall man bara har ett inloggningsintyg? Det är väl också som så att det är inte bara elevkonton som behöver göras, utan man behöver göra lite olika strukturer i form av grupper av elever ifall man vill att man ska jobba tillsammans inom grupper och annat. Så den här strukturhanteringen, hur får man till den? Och det har varit efterfrågat. När vi började tidens begynnelse så sa vi mycket att ja, men man kan faktiskt med lite logik på tjänstesidan med hjälp av det här inloggningsintyget se att okej, här kommer en ny användare från Ängelholms kommun. Den finns inte tidigare. Då tar vi det här som uppgift för att skapa ett konto åt den här användaren. Det som då brukar kallas för just-in-time provisioning. Och det funkar ju, det är jättefiffigt. Men det finns ju lite men kring det där, och det är att hur tar man bort information då? Det var en sak att lägga upp det här nya kontot. Och vi hade lite mer strukturer som ska läggas upp, som det här med elevgrupper. Så kan man inte göra det utgående från själva samlintyget, inloggningsintyget. Och det blir också ett problem ifall vi börjar lägga in mer och mer information i den här inloggningsbiljetten. Meningen var ju att den skulle vara till för inloggning, inte massa andra funktioner då. Och därför då mycket glädjande så dök det upp en standard som mer är fokuserad på att hantera den här typen av strukturinformation som heter SS12000. Och när vi pratar om det här, SS12000 och EGIL, är det synonymt? Nej, det är inte synonymt. SS12000 är den stora standarden. Framtagen för ett år sedan nu. Publicerad som ni ser 5 februari fjol. Gränssnitt för informationsutbyte mellan verksamhetsprocesser i skolan. Och som ni hört på namnet så är det väldigt generellt. Det är för schemaläggning, det är för massa olika funktioner. Nu pratar vi bara om en delmängd av den här standarden.
och delmängden som behövs då för att lägga upp och administrera grupper av elever eller elever och grupper i läromedel. Och sen för att bidra till lite förvirring då så kallar vi det här för olika saker. Ibland säger vi då EGEL och ibland så säger vi livscykelhantering och ibland säger vi provisionering. Så försöker vi vara lite mer vardagliga, säga hantering av elevinformation. Och allt det här är egentligen samma sak vi pratar om då. Och EGEL, det är också lite då tvetydigt för att det kan vara EGEL-klient vi pratar om. Eller så är det hela här fenomenet, den här delmängden av SS 12000. Så att antingen är det själva klientprogramvaran som hämtar data från huvudmannen, skolhuvudmannen, och skickar iväg det till en serversida. Och den här EGEL-klienten, den är som vi ska prata mer om idag, den finns ju på den här sidan. Hur serversidan är implementerad, det är tjänsteleverantörens sak. Och när vi började de här diskussionerna så sa de just att ja, men det viktiga är faktiskt att komma igång med klientsidan. Så därför har vårt fokus varit på det. När vi säger EGEL så kan vi också mena hela den här, ska vi säga, funktionen att administrera elever och grupper i läromedel. Jag tror jag fick några minuter till faktiskt. Så att jag är inte så orolig. Jag såg att du börjar bli lite påträngande. Så varför tog vi fram den här EGEL-klienten? Vilka vi är, det kommer vi tillbaka till. Eller vilka ni är, kommer vi tillbaka till. Men syftet som vi varit inne på, ja, det är ju då livscykelhantering och administrera den här så att man får en automatik i det hela. Och som ni vet så har vi då lagstiftning GDPR som har kommit på slutet. Och självklart är det den som på något sätt är ledstjärnan att vi ska hjälpa till att kunna leva upp till. Om man väl gjort det här en gång så vill man ju gärna att man kan återanvända det. Så att när man gör nya integrationer så är det klappat och klart att fortsätta. Och SS 12000 har ju varit väldigt efterlängtad. Palle kommer prata mer om SS 12000 strax. Men det finns ju män. Stort standard. Vi måste komma igång med användningen. Och lite här hönan och ägget. Skolhuvudmannen tittar på tjänsteleverantörerna. Tjänsteleverantörerna tittar på skolhuvudmannen och undrar. Är ni klara? Kan vi börja? Och det var lite det som var behovet då, att komma igång med den här användningen. Visa på nyttan med SS 12000. Så i vårt perspektiv, skolfederation, skulle jag säga övergripande målsättningen här, det är att få igång SS 12000 som en viktig standard. Sen har skolfederation en roll i det här, men inte huvudrollen kanske. Och vi tror också när vi tittar på de här sakerna att samverkan och erfarenhetsutbyte är väldigt viktigt. Vi pratade om GDPR och hur sjutton ska man bygga någonting så att det blir, nu följer GDPR. Det tror jag ingen har ett absolut svar på i dagsläget då. Och för er som vill ha en open source-klient, det finns en open source-klient. Är det som så att man vill göra på annat sätt, gör det på annat sätt, inga problem. Men det här finns för de som är intresserade då. Så det var därför EGEL kom till. Och som jag var inne på att ett annat syfte, det är just det här att kunna fortsätta prata om hur ska vi göra på bästa sätt. Privacy by design som GDPR säger, det låter ju himla lätt. Men vad är design i det här fallet? Vad ska man göra för att det verkligen ska bli privacy by design? Så bästa praxis kring det här är ju oerhört intressant att fortsätta att prata om och utveckla tillsammans. Och när vi hade de första diskussionerna om det här så sa vi just att själva protokollet kan naturligtvis funka åt båda hållen. Tjänsteleverantören kan ju hämta data här borta. Men grunden måste ju vara ändå att det är skolhuvudmannen som ansvarar för att lämna ut data och ska ha koll på vilken data som har lämnat ut. Så att även om protokollet möjliggör en sak så måste vi jobba på ett annat sätt i det här. Så att den typen av diskussioner behöver då föras vidare. Så vilka attribut skickar man och när ska man ta bort dem och så vidare. Så, vad kommer skolfederation in i det hela då? Skolfederation, förutom att det är det här samarbetet, så är det ju då att det behövs metadata som man kallar för att tala om vilka medlemmar i den här federationen. Och på samma sätt när vi pratar inte bara inloggningsintyg utan också de här datat för elevinformation som ska skickas fram och tillbaka, så är det väldigt viktigt att veta vilka de här parterna är som kommunicerar. Så att från skolfederations sida säger vi att de som är medlemmar i skolfederation och vill utnyttja det fullt ut, de ska ju kunna också använda det för att man ska kunna lita på parterna i samband med datautbytet av elevinformationen då. Och rent praktiskt, nu håller vi på med en ny
implementation. Jag vet att många av er som har lämnat metadata till skolrelation tidigare, ni har ringt. Och det är det som gäller fortfarande idag. Det är jätteviktigt att man får till det här så att man verkligen vet att det är den aktuella kommunen som har lämnat sitt metadata. Och då har vi motringning och massa krångel. Vi kommer sätta upp ett snyggare gränssnitt här under våren. Och då har man en knapp som heter ladda upp metadata. Och då menar vi egentligen Samuel metadata för alltså själva inloggningsintyget. Och jag ser då framför mig att inom inte allt för lång framtid så gör man då på det sättet att ja, då får man fixa en till knapp och säga att det här är för inloggning, alltså Samuel, och det här är för SS 12000 metadata. Just för att underlätta att man kan lita på parterna som finns här och utbyter information, att huvudmannen som kopplar upp sig verkligen är huvudmannen. Så att det är väl hur vi ser skolfederation kommer in i det hela. Och i denna lilla korta inledning, bara för att reda ut vad är vad, så vill jag då avsluta med att säga att tack så mycket till Sambruk och alla som har jobbat, Bengt och Max, och alla som har jobbat med att ta fram den här klienten. Och väldigt viktigt att säga att klienten som sådan, det är alltså Sambruk, det är inte skolfederation som är huvudman för den här klienten. Det var ett försök bara att reda ut vad är det för något vi ska prata vidare om idag. Tack så mycket, Staffan. Det var väldigt intressant. Jag hoppas nu att åtminstone alla, eller de flesta av oss, vet lite mer om vad EGIL är.